Den stora har blivit hemskt dålig sen i somras. Lyssna på den där motorn. Våning 5. Det här är värre än vad någonsin har varit. Så här dåligt har den aldrig låtat. Så här var han inte i somras. Våning 1. Nu går jag på att lyssna på maskinen. Ser om det är någon som vill ha, men det känns som att dörrarna kommer att stängas, va? Så den kan stå kvar den 2 sekunder innan de öppnar helt och se för det går att öppna dem igen. Han är mjukare annars där i våning 5. Lyssna på maskinen, ja. Så kan den komma upp igen. Nu ska vi få höra på det här hemska. Ja, jag ska med. Den går för jävligt. Rasmus skolan. Våra gamla skollokaler. Ja. Lilla går bra, va? Nej, gick bra. Den låter ingenting, va? Nej, absolut ingenting. Det gick fint. Nej, lika dåligt som för 3 år sedan. Våning 1. Ska vi ta en tur till, du?
Det är där i dig. That's it.